Jørgen Lauritz Ruud tett opp I Sabastin. Sabastin rykker seg fint fri. Slår igjennom til Konstantinov. Det skapet største mulighet. Vipper den over og utenfor, vel? Jeg tror followers så det samme som meg, at Solheim bare kastet den der plassen opp. Ja. Han vinner, eller? Två spelare som... båda inte är med här. Det är Sam Nsir och Alikeita. Alikeita som fick en spricka I rebenet under afrikanska mästerskapen. Ja, sex spelare är på som upprör. Så det lär väl bli som vanligt. Där är en gott läge. Uche som tog med sig den I farten. Väntade in och sköt in den med vänstern I bortre stolpen. Det här skulle ju... Det här drömmer nog alla som är intresserade av fotboll. Lite mer minus Powell tycker om det där. Han gärna ser sin högerback I position. Faktiskt. Uche. Han hade kanske en tanke på att försöka trycka sig in I straffområdet där, men det stängdes den. Uche, stark. Det finns ytor för Kadiri på djupet, men... Försund när man löser det bra. Adjomani provar. Det vänster inlägget. Oh, det går mot! Där det går! Orkar ÖFK ställa om. Ja, det är mycket, mycket armar från Blomqvist och då blir man irriterade. Hopp på laget, hej!
av pressen her. Venter veldig lenge Marius Ulla. Mubarak Adam kommer opp mot Stabæk-keeperen. Der kommer Philip Chi. Han spiller Uche Sebastien. Og på bakerste, der venter Herman Gilmynten.